Ja, ja. Nu kommer jag in. Kör lite freestyle. Mr. Natur. Den där rasta en helig figur. Kommer in, pratar om universums dröm. Den där magiska strömmen som hjälper dig skapa den där drömmen. Det finns bara nu, det finns inget du. Kom och se vad vi är. LSD, DMT, det är vad vi är. Jag skojar inte, det är inget skämt. Det har redan hänt, du är redan ett. Du är allt som har skett, du är komplett. Kom och se vad vi verkligen är. Det är bara en dröm i universums magiska ström. Kom verkligen och inse att jag bara flowar i nuet och har kul. Älskar vad jag gör, för jag är kärlek. Det är bara en lek i universum. Kommer in, bara spotta rim. För jag älskar psykedeliska växter som hjälper mig på mitt inre och växa och läxa upp mitt ego. Så jag blir redo för himlen där jag är nu. Chillar med Jesus och Gud. Hjälper mig skapa dessa ljud. Är en riktigt helig rasta, för jag äter inte statens glutenpasta. Det är bara fake demokrati. Fuck staten, de vill ge dig dåliga maten. Kommer in, fattar allting. Det finns inget du, det finns bara allting. Ingenting, och det är dualitet. Skapar vår existens. Finns ingen jävla gräns. När du vet vad du är Gud i kött och blod. Finns ingen gräns, bara ditt sinne som stoppar dig. Gå ur din egen väg, lär dig skapa din dröm. Jag kommer river ner din verklighet, lär dig skapa en ny som är jävligt fet. Detta är jag, jag låter min kropp vara ett instrument åt Gud. För det är bara dens heliga ljud som kommer ur min mun. Det är bara flowa, för jag är universum. Vakna nu, finns verkligen inget du. Allt du någonsin drömt om är vad universum vill att du lever i. Egofällan gör dig bara sällan till vad du verkligen är. Ego bara en fälla. Snälla fatta nu.